Hej på er och välkomna till en ny helgvlogg. Jag sitter just nu i vårt kök och håller på och pysslar typ. Vi har nämligen planerat en födelsedagsfest imorgon för tre av tjejerna i laget. Det är Claire som fyller 20, det är Bria som fyller 22 och det är Ali som fyller 21. Och i USA är det ju jättestort att fylla 21. Det är som att vi, ja, när vi fyller 18 typ. Och alla fyller rätt tätt in på varandra i september. Så imorgon, idag är fredag förresten. Så imorgon ska vi ha en rosa cowboy temafest. Och vi har handlat så mycket rosa pynt till det här. Och cowboygrejer. Alla äger ju typ ett par cowboy boots här i USA tänkte jag säga. Men i Kalifornien i alla fall. Det är inte konstigt. Det är väl säkert många i Sverige som gör det också. Eftersom det är så himla trendigt. Men alla nästan äger i alla fall ett par cowboy boots och typ en hatt. Jag har även printat ut lite sån här wanted. Nu ska jag se så att jag inte visar några. Jag har skrivit liksom. Ja, nu är det ju baklänges för er. Men ja, det är lite såna här personliga grejer som jag har skrivit här under. Wanted for. Men de här ska vi tejpa upp överallt. Vi har liksom de här för alla tre tjejerna. Ja, de är i alla fall en del av pyntet. Och sen har vi då gjort en liten birthday challenge. Som är, ja, men lite olika utmaningar som de ska göra under kvällen. Som de absolut inte behöver göra, men som kan vara lite roligt om de gör. Så det är det som jag sitter och pysslar med just nu. Jag dricker även en kopp kaffe. För att jag är så trött. Klockan är typ 5 tror jag. Och vi hade träning från 9. Jag hade faktiskt en individuell träning innan vår lagträning. Så att 8.30 till, ja, men 11.45 hade vi basket. Och sen så hade vi styrketräning efter det. Och det var jättejobbigt för vi sprang jättemycket på träningen. Men det måste vi göra för att nu har vi dragit igång med 20 timmar basket i veckan. Och höstterminen är också igång. Så det är liksom full rulle på alla plan. Dock så är jag ju en femte års student här på college. Så jag försöker ju bara att inte, ja, graduata by accident så att säga. Så att jag har det ganska chill i skolan om jag ska vara helt ärlig. Men herregud, jag pratade inte ens om min otroliga kaffemugg som jag köpte i förrgår på Target. Jag köpte en lila. Alltså den är så gullig. Och sen en, ja men den är i diskmaskinen. Ska jag visa ändå. En rosa. Alltså hur fina är inte de här muggarna? I alla fall, vi har träning imorgon på morgonen. Och sen, just det, volleyboll och match klockan 1. Och sen så börjar förberedelserna för inför festen helt enkelt. Planen är att vi ska vara här i min nya lägenhet. Vi ska pynta hjärnet. Ni ska såklart få följa med på allt. Vi har varit och köpt det dock. Och sen har jag beställt lite grejer som kommer ikväll. Eller jag hoppas att de kommer ikväll. Jag har beställt mini cowboyhattar som man kan sätta på cupcakes. Eller på drinkar, vuxendricka. Ni kommer få se allt. Och sen små cowboy boots shotglas också. Så jag tror att det kommer bli otroligt. Det är vårt lag och några till som kommer. Och sen ska vi vidare på barrunda och gå ut på den enda klubben som finns här i Davis. Med Ali specifikt då som fyller 21. Så det blir hennes första utgång. Så det kommer bli jättekul. Men jag ska fortsätta pyssla nu så ses vi senare. Alltså vi hade julafton i september som vi kallar det för. Och det innebär att vi fick en massa gear. Alltså kläder från skolan helt enkelt. Jag måste nästan visa er alltså mängden kläder och skor som vi fick. Det här är typ inte ens allt. Men jag tänker att jag kan visa det som jag gillade mest att vi fick. Och det här är någonting som vi får kläder och skor nytt lite under året. Men sen får vi ett stort liksom gear-paket i, ja, september. Och det är det som vi har fått nu då. Men här är ett par vita träningsskor, springskor. Som jag tyckte var jättesnygga, som man kan, ja, men
gymma i eller springa eller bara gå i. Och anledningen till att vi får så mycket grejer är ju att det är typ det här vi lever i under året. Sen är vissa grejer lite onödiga och liksom overconsumption. Men det är inget i jämförelse med min förra skola till exempel. Vi är ju en Adidas-skola, UC Davis, som är en mid-major. Men skolan jag var på innan var en Nike-skola och Power 5-skola. För er som har jättebra koll på basket förstår vad jag menar med det. Men det är en mycket större skola med mycket mer pengar. Och då fick vi liksom, vi fick så mycket kläder och skor. Alltså, vilket var jättekul. Och vi var jättetacksamma över det, men det blev typ för mycket för att vi använde inte ens allting. Så det här är ändå mer rimligt. Det ska ändå hålla under ett helt år. Men fortfarande, vi får ju jättemycket grejer som man, ja, kan fråga sig om vi verkligen behöver. Men ja, nu ska jag sluta förklara mig för att, ja, det är ingen poäng med det. Ja, men de där skorna älskade jag. Men sen, min andra liksom highlight. Jag kommer visa min topp tre istället. Men så här kommer min topp tre. Skorna är absolut med på listan. Sen har vi den här gråa, alltså bomullshoodien. Som är enorm, jättemysig. Men det bästa av allt är att det kommer med matchande bomullsmjukisar. Som är, jag har inte testat dem på än, men de ser ut att passa. Och jag avskyr när mjukisar är för tajta, små. Jag vill att de ska vara super oversized och mysiga och pösiga. Vem vill inte det egentligen? Och jag, men jag har en känsla att de här fyller liksom varje kriterie på en perfekt mjukisbyxa. Sen fick vi väldigt många olika t-shirtar och sport-BH-ar och undershorts och sånt där. Men sen den här bomullshoodien med en stor luva tyckte jag också var, den måste också upp på listan. Alltså, så himla mysig. Men ja, vill ni se resten så har jag lagt upp en TikTok om det. Nu har jag duschat, käkat, tagit hand om tvätt, vikt tvätt, pluggat och nu ska jag äntligen dra till volleybollmatchen, eller sista halvan av volleybollmatchen som spelas just nu. Vi hade en rätt så tuff träning i morse, men nu har vi ledigt imorgon så det känns ändå bra. Efter volleybollmatchen ska jag nog följa med Megan hem till henne och sen ska vi åka till mataffären och fixa de sista ärendena. Vi ska köpa cupcakes till ikväll och lite snacks. Och sen ska jag hämta ett paket också som är de här miniatyr cowboyhattarna och shotglasen i form av cowboy boots. Och sen ska vi typ dekorera hela kvällen och göra oss i ordning för att sen, ja, blir det födelsedagsfest helt enkelt. Alla är supertaggade så att, ja, det ska bli jättekul. Men nu drar vi till volleybollmatchen. Okej, jag och Megan var precis och köpte de sista grejerna till ikväll. Lite, ja men drinkgrejer och cupcakes. Eller det blev typ någon slags liten tårtkaka-grej till ikväll. Och nu ska jag faktiskt gå och hämta ett paket. Så ni ska få följa med mig. Det är de här
det tror jag har sagt det typ 100 gånger, men miniatyr cowboyhattarna och shotglas i form av cowboyboots. Och jag är så taggad. Hit kommer alltså alla paket som, ja, till alla som bor i de här lägenhetshusen. Och här blippar man liksom in sig med en QR-kod och så öppnas dörren. Och så går man och hämtar sitt paket. You tired? I'm tired. No! Look at these little shot glasses. Okay, got some balloons going. I literally think we blew up, how many of these? 50 balloons probably. Too many. Too many, and I'm so lightheaded right now. Almost. No, no, no. Anyways, we're doing a photo wall right here. This is the result. Photo wall. We're gonna sit here. Oh, it's filming already. Get ready with me. Get ready with me. You knew it was filming. No, I didn't. Guys, look. Oh shit. Look at my... Oh shit. What's that from? That'll do it. Needles. It's so swollen right now. Hi. Hello. Okay, Allie. 21st. Definitely birthday party. Aggressive. What are your expectations? Wait! Wait! Expectations? Yeah, for tonight. I expect to have a great time. That's a great way to put it. Keeping it PG-13. Yeah, yeah, totally. And we have some We do have some challenges for you. Allie. How are you feeling about that? I'm excited, you know. I'm excited. Yes. 21. Good. Finally get to go out with my besties. Let's go. Is that me? Yeah. And me? Yeah. Hot water directions. Find a freaking lead. Wait, Toby, you're going too fast. But roll it. Press it. That's, that's the direction of the hair growth. It kind of grew. Oh, that's a. That is an ingrown hair. Well, in lymph node. Oh. Wait, I thought those were in your like neck. No, they have. You have them in your armpits too. Yeah, with the tea. Hello. Hello? Oh wait, bruh. And I'm gonna match you. Nu är jag färdigfixad. Jag har på mig jätteröd topp och jätteröda läppar. Men jag har på mig mina cowboy boots i alla fall. Nu kanske ni ser lite bättre. Mina cowboy boots. Och en jeanskjol. Megan ska på sin hatt. Ja. Happy birthday!
One more time. We got it. Come on, Finn. Come on. Okay. How was your night? It was fantastic. That's all. Great vibes. Cut. Hi, vlog. Good morning. Good morning. Not morning. Good afternoon. Good evening. It's been a long morning. Allie has been running. She's so brave. In treatment. The rest of us have just... No, Vic, you were good. Yeah. You've been cleaning the whole apartment. I did my room. Mm-hmm. And then the whole house. Allie, good. So good. Thank you. But we have not done much. We've been recovering. We've not done anything. We've been recovering. I'm ready to eat. Yeah. So now we're going to IKEA. The homeland. Yes, the homeland. We're going to Sweden. Yes. I've never been. Yes. First IKEA trip. Oh, that's insane to me. Wow. I love that for you. It's gonna be a great experience. I'm excited. But we're gonna get some things for the apartment, like a trash can, so fun, a mirror, and I'm gonna get like a little thing to put my shoes in, I think. So I have one hair that's and a basket. In. Yeah, that's what we're doing. The brush to hide. Yeah. Look at this. I think. Brad. Det här är det vi har köpt hittills. Gardiner, soptunna. Jag hittade en jättegullig kaffekopp. Toalettborstar, handdukar. Jag köpte lakan. Ja, åt den här för att jag ska göra juice och smoothie. Vi kan göra en haul sen, tänker jag. Men jag tror att vi börjar bli klara och ska äta köttbullar med så. Jag är faktiskt jättesugen på det. The worst thing to spend money on is literally trash cans. Like why? Why is this $25? $25? I dropped one. You're obsessed since you saw one this summer. Scared. Look what we found! Do you want to come home with us? Do you want to come home and snuggle? Oh my! De har såklart börjat med juldekorationer och grejer. Jag är så sugen på att köpa pepparkakor. Men det känns som att det är liksom kriminellt att göra i oktober. Jag kanske gör det ändå. De här tycker jag är goda. Men det är för tidigt. I USA så serverar de även mac and cheese till köttbullarna. De gör sin egen lilla twist på det såklart. De har även friterad kyckling, tror jag, och typ pulled pork hamburgare och sånt. Jag vet inte om det finns i den svenska IKEA, men mac and cheese vet jag inte. What do you got there? Meatballs. No. Good, make it. Okay, before. Okay. Great IKEA. I give this trip like a 9 out of 10. Oh my god! It was a good trip, but it was a little long. I got tired. Yeah. So that was the only reason why it wasn't a 10. She wants a 10. We love IKEA. Här har vi en liten IKEA hall. Prosit. Vi har typ så här jättebra pastaskålar, tror jag.
eller tallrikar slash skålar, yoghurtskålar. Vi har lite glasbyttor som jag kan mealpreppa i, flädersaft, lingonsylt, en sån här glasflaska som jag ska ha smoothie och juice i, och en jättefin kaffemugg. Det blev ju även så att jag köpte pepparkakor. Men ja, alltså jag åker inte till Ikea så ofta. Sen köpte jag även lite ansiktshanddukar, ett nytt påslakan och nya gardiner. Alltså kolla på det här. Det här är ju liksom min garderob som är här bakom. Men det kan vara nice att inte alltid behöva ha det öppet. Så att jag tycker att det här blev en jättebra lösning.